Ja, i prestationen, förlåt, årets. Snacka om att bli tagen av numret. Jag bara, jo, så är det så här. Årets prestation. I den kategorin så är det faktiskt inte mindre än 4 stycken. Nej, förlåt, 2. Kanske kan börja om. Gå kursen. 2 av 4 nominerade från simvärlden. Ni som förstod vad jag sa just nu, ni kan ju ringa in på det lite dyrare numret. Vad jag ska säga är faktiskt så här att av 4 nominerade så är det 2 som kommer från simmarvärlden. Och även prisutdelaren, hör ni, kommer från en simbassäng. Så är det! Fast just hans prestationer ligger ganska långt tillbaka i tiden. Han var en rackare. Varje dag så simmade han 7000 meter. Och han var en av de snabbaste i Sverige på att simma 50 meter frisim. Sen drog han sig tillbaka, helt obesegrad. Nu har han bytt simkläderna mot senkläder. Ge mig en varm applåd för Peter Harrison! Vilken skojig låt han har hittat då. Någonting att äta. Det där ska du få äta upp sen efteråt. Jo, det är faktiskt sant. Ser ni inte denna spolformade kropp? Den är gjord för simning. Jag kom ju aldrig så här långt så jag fick stå och tacka för någonting. Men ska jag passa på att ta igen nu. Tack idrotten för upplevelser utöver de vanliga som ni har gett oss avhoppare. Det måste jag säga. Tack Sara Sjöström för att du badar så fort. Tack Bengt Baron för att du gjorde det på rygg. Det var fantastiskt. Jag skulle vilja tacka Peja Lindholm också som gav oss toffelhjältar en möjlighet att uttrycka oss med sopkvasten. Det tycker jag var fantastiskt. Och tack till den store atlet som en gång sa, skridskoåkning, det är väl ingenting. De bara sitter och glider. Vad säger de det, Thomas Gustafsson? Kul. Tack Thomas Ravelli för att du tog vänsterhanden. Det får man ju lov att säga. Tack alla föräldrar. Tack alla föräldrar som är naiva nog att tro att era uppoffringar kommer att löna sig. Och era tilldelningar kommer att försörja er på gamla dagar. Tack Bernt Johansson för upploppet i OS. Ensam i bräcklig farkost. Det var det vackraste jag har skådat. Tack Jan Boklöv för att V-tecknet kunde användas även i fredstid. Och så tack Lars-Gunnar Björklund från mitt eget bord för att fick höra alltihop det här i radion. Det måste jag säga. Men det största tacket, det som betjänar mest tack, det är teatern, det är kvinnor, det är vin, det är sång som har gjort att jag avhållit mig från träning de sista 40 åren. Men så ett litet varningens ord till er alla. Ni som tänker sluta träna, se på mig. Jag har jävligt ont i knäna. De funkar ej. Nej, nu skit vi där. Nu ska jag lägga ut ett pris. Årets prestation, de nominerade är... Therese Alshammar. Kan hon matcha Feldhörs 25-28? Slå inte av på farten, sätter målgång. Yeah. 25-07. Där kom världsrekordet. Zlatan Ibrahimovic. Un gol incredibile. Anna Nordqvist. To this point she's handled it like Wayne Gretzky used to handle a puck, which is to say very, very well. Sara Sjöström. Bara några meter till. Sara Sjöström, sätt på gången. Och du gör det. Ni är på ett nytt världsrekord igen.
sim. Och det är ett nytt fantastiskt världsrekord. 56-06. Jaha. Vinnaren är alltså årets prestation. Det är klart det. Sara Sjöström. Sista sommarlovet före gymnasiet. Då skrev Sara Sjöström svensk simhistoria. Hon tog inte bara VM-guld. Hon krossade också sitt eget världsrekord. Var så god. Alltså, ser du hur du blir om du inte slutar? Tack. Ja, jag har faktiskt inte förberett något tag, men jag får väl improvisera lite. Ni vet vilka ni är som jag vill tacka. Och... tack. Tack.